Jag var här ute, vid Östra Hagen. Men det är ju... 8 mil öster. Om där vi hittar honom. Hej! Vänta, stopp! Jag gissar att han var ute på picknick eller campingtur och råkade gå vilse. Hur länge har han varit här ute? 6 år. Ingen kan överleva i den där skogen i 6 år. Inte ensam. Du ska få se. Jag är Elliot. Vem är Elliot? Från Disney. Är Elliot en person? Nej, han ser ut som en drake. Vad är en drake? Det där är en drake. En del hemligheter. Du behöver inte fly längre, Peter. Du kan stanna hos oss. Är för stora för att bevaras. Jag vill inte lämna dig, men de kommer leta efter dig. Ni har ingen aning om vad den är kapabel till. Sluta! Elliot, fly! Du är väldigt modig, vet du det? Du kan vara den modigaste pojke jag någonsin träffat. Disneys Peter och draken Elliot. Vi kör österut på Millhaven Road på jakt efter en... Drake! Nej. Det är en drake! Du kan ju inte säga drake i radion. Biopremiär 14 oktober.